Vi ritar en sån här kvadrat bestående av ett antal rutor. Och så slingrar vi slant. Vi börjar längst upp till vänster. Och om slanten ger krona så gör vi en gul prick. Och om slanten ger klave så ritar vi en svart prick. Och så går vi från vänster till höger, uppifrån och ner. Och så får vi det här mönstret. Ingen skulle egentligen tvivla på att det här är ett korrekt experiment. Att vi får det här mönstret. Nu gör vi om samma sak. Och så presenterar vi det här resultatet. Skulle vi då tvivla på att någon har fifflat med resultatet? Det Anders Gärdeborn försöker förklara här är att det finns olika karaktär på dessa mönster och att man kan se vilket mönster som har en bakomliggande intelligens. Med det menar Gärdeborn att man kan se vilka strukturer som är och vilka som inte är skapade av en intelligent designer. Gud. Förresten, vilka strukturer som vi hittar i naturen är inte Gud ansvarig för. Det är de här strukturerna vi ska jämföra med för att se vilka han är ansvarig för. Men vad händer då om vi tillsätter lite naturlagar? De får gärna vara gudomligt instiftade, det spelar ingen roll. Och vad händer om vi tillsätter lite energi? Även där får det gärna vara en gud som sköter uppgiften, samma gud eller en annan. Och slutligen lite kemi. De kemiska reglerna får gärna också skötas av en gud, det är helt okej. Naturlagar kan ha ett naturligt ursprung eller ett övernaturligt. Exemplet fungerar ändå. Detsamma gäller energin. Det viktiga är att kemiska processer uppstår. I naturen reagerar ämnen på varann och i en matris i en dator, så som Anders Gärdeborns rutnät, kan man låta celler i rutnätet reagera på varandra enligt regler, ja, eller naturlagar. Det som uppstår liknar snarast design.